man göra? Det har ju gått 400 år och det har inte hänt någonting. Man har inte ens hållit klippt skägget. Nej, men du. Jag har hört att det kanske är någonting på gång nu. Nej, det tror jag inte. Ta det lugnt, Angel. Det är nog bara en övning i så fall. Men du, har du sett Gabriel? Han vet säkert om det är någonting på gång. Vad var det som visslar? Åh, hej Gabriel! Åh, hej. Jag hörde en så himmelsång i tronsalen. Vad vackert. Vad härligt. Men Gabriel, har du hört om det kanske är någonting på gång nu? Nej, jag gav dig informationen på båt. Det är ju jag. Ja, det är du. Nej, det tar det lugnt. Det är nog bara en övning det här. Ja, men det är bäst att jag går i alla fall. Men kom tillbaka sen, Gabriel. Ja. Vad spännande! Äntligen är det någonting som händer. Det är nog bara övning. Nej, jag tror att det är någonting som händer nu. Jag har fått ett uppdrag. Va? Vad spännande! Vad är det för någonting? Jag ska till jorden. Va? Till jorden? Vad ska du göra där? Jag ska berätta för Zacharias och hans fru att de ska få barn. Vänta nu. Det är ju omöjligt. De är ju för gamla för att få barn. Ja, egentligen, men du vet ju att för Gud är allting möjligt. Det har Gabriel rätt i. Men ursäkta mig i alla fall. Ska de få barn? Kan de inte sköta? Alltså, ska du berätta det för dem? Men är man gravid, då vet de väl om det själva. Varför ska du åka och berätta det? Jag vet inte, men det är bäst att lyda Guds befallning. Jag hinner inte prata. Jag måste ge mig iväg. Farväl! Bli försiktig. Kom så kolla med det var. Kolla du och så sätter jag på lite hula fika. Oj, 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 man flyger. Han breder ut vingarna på ett fint sätt också. Oj. Ja, framme. Fika, vila. Tar lite. Kom så fika vi lite. Den här flyget, du behöver sätta dig ner och vila lite, tycker jag. Gabriel? Ja? Kan inte du sjunga den där sången du hörde i tronsalen? Ja. Gabriel till tronsalen. Observera, Gabriel till tronsalen. Vad kan det vara? Viktigt i alla fall. Ja. Ingen rast och ingen ro. Det börjar bli väldigt stressigt här omkring, tycker jag. Men vi fikar lite. Ja, det tycker jag låter bra. Vill du ha en kaka? Ja, en kaka, kolla. Oh! Jag ska till jorden! På Guds egen befallning! Men då måste det vara något mycket viktigt! Ja, jag ska berätta för en ung kvinna, ni vet, Maria, att hon ska få barn! Barn igen? Kan de inte sköta om det här med barn nere på jorden själva? Annars kan vi öppna upp ett himladagis där uppe. Ta upp alla barnen, så slipper du åka upp och ner och bli alldeles sönderstressad. Men vänta lite nu. Vi måste tänka efter. Det var mycket viktigt. Det var på Guds egen befallning. Det var en ung kvinna. Det var ett barn. Ni tror inte det kan vara... Kan det vara? Va? Kan det vara? Messias, Guds son! Äntligen! Halleluja! Halleluja! Men Gabriel, du måste skynda dig. Ge dig iväg. Den här gången är det ingen övning, så skynda dig. Lycka till! Vad spännande. Informationen på båten. Brådskande. Det är jag, men Gabriel har inte kommit tillbaka än. Men ta det långt. Skynda dig, det här viktigt. Jag håller ställningarna. Okej. Håll still. Så, nu ska vi hålla ställningarna. Jag ska också till jorden. Vi ses sen. Ja, skynda dig. Tänk vad stressigt jag blir. Mm-hmm.
ville bli mamma till Guds son, Jesus. Ja, och Josef förstod att Maria inte hade varit med någon annan man, utan att Gud var pappa till Jesus, barnet i Marias mage, men att Josef fick vara pappa till Jesus på jorden. Ja, vad skönt. Då är jag allt frid och fröjd. Ja. Till samtliga enheter, samling med musiksal på mål 6. Jag upprepar, till samtliga enheter, samling med musiksalen på mål 6. Samtliga enheter? Ja, då gäller det oss också. Vänta nu, är det inte en övning? Musiksalen, jag kan ju inte sjunga. Jo, det här ska gå bra ska du se. Till hävdarna som vackra fåren utanför Betlehem. Jag vill inte vara så här liksom kritisk, men ursäkta mig. Vi ska ordna årtusendes konserter, dra ner hela himla kören ner till liksom hävdarna. Små i Betlehem. Ja, de ska vara de första som ska reda på att världens frälsare Jesus är född. Ja, men då måste vi ju öva lite. Verkligen. Du, X, ställ dig här. Gabriel, ställ dig här. På tre så tar vi en ton. Ett, två, tre. Avfärd för samtliga enheter. Avfärd för samtliga enheter. Var vänliga vid nedstigningen. Observera avståndet mellan himmel och jord. Kom nu, mot jorden. Vilken sång! Brådskande medel, Gabriel och X till krigsenheten på mål 3. Brådskande medel, Gabriel och X till krigsenheten på mål 3. Oj, nu måste det vara någon ondska på gång! Skynd er iväg! Åh nej, vad kan det vara? Vad orolig det blir. Vad kan det vara? Åh nej! Åh, när kommer de tillbaka? Ja, det här var allvarligt. Kung Herodes har fått reda på det. Det var de vise männen som skvallrade för honom att ha fötts en kung. Och nu är han både arg och ilsken. Han vill döda Jesusbarnet. Nej, vad hemskt. Men ni måste ju stoppa det här. Ja, vi ska. Jag tar hand om vise männen och du ska berätta för Josef. Ja, det blir jättebra. Min arabiska är inte den bästa, så det är bra att du tar hand om dem. Kom så skyndar vi oss. Ja, i världen. Ja, vi är inte jorden. Jag hoppas att det här går bra nu. Jag hoppas att han hinner till Josef. Jag hoppas att han får tag på hedarna. Kan de inte komma tillbaka? Vad kan det vara? Vad jobbigt. Det här är jobbigt. Hur gick det? Gabriel, berätta, hur gick det? Det gick bra. Jag berättade för Josef, ta med dig Maria och Jesusbarnet. Spring genom Sina i öknen mot Egypten och rädda er. Bra! Och jag såg de vise män att inte berätta för kung Herodes var Jesus fanns. Vad bra! Tänk liksom allting hade förstört. Det är så bra när Gud har hand om det här. Då blir det bra. Ja. Men det har varit lite jobbigt det här. Tänk vad ni skulle få vila 400 år till. Det hade varit skönt. Ja, det hade varit skönt. Men vad säger ni? Kanske ett litet dopp i de himmelska bassängerna? Ja! Här måste ni ta med. Sist i en badkruka.